Idag tänkte jag visa någonting riktigt speciellt. Du kanske har ställt dig frågan, men hur liten kan en industriell switch egentligen bli? Ja, men den frågan tänkte jag besvara i den här videon när jag unboxar en av Tectonicas nyaste switchar. Häng med, ska jag berätta mer. Ja, men idag tänkte jag vi skulle packa upp TSF 010, en industriell superkompakt switch från Tectonica. Och som jag redan har droppat, den är både kompakt och liten och den rymmer kanske inte så jättemycket mer i sin kartong än just bara en switch. Och switchen, den har då 5 stycken nätverksportar på ovansidan. Den har en skruvplint för att kunna ansluta nätaggregatet. Och dessutom så har den då på baksidan ett DIN-fäste som gör att den går att klicka fast på en DIN-skena. Så den är en enkel och kompakt switch som man i princip kan stoppa in i väldigt små utrymmen och mer eller mindre glömma bort någonstans. Funktionsmässigt är TSF 010 en unmanaged switch. Den behöver ingen konfiguration. Man ploppar in nätverkskablarna och sen så är det bara att tuta och köra. Den har 5 stycken portar som jag nämnde. Den har stöd för 7-57 volts mating och dessutom så har den ett bra temperaturtoleransområde. Den klarar minus 40 upp till plus 75 grader. Låg monteringshöjd, bra miljöprestanda och robust konstruktion alltså. På tillbehörssidan så är det ganska skralt, för den här switchen kommer med allt man behöver. Man skruvar fast sin nätadapter direkt på skruvplinten som sen sätts på switchen. Det är inte mer komplicerat än så. Självklart tillhandahåller vi olika typer av passande nätaggregat till den här enheten, så att glöm inte att beställa det när du ändå beställer switchen. TSF 010 den är ju idealisk för dig som behöver helt enkelt en riktigt kompakt och pålitlig switch. Dessutom så tycker jag att den prismässigt verkligen håller en bra nivå. Så att om du har ett behov av en kompakt switch med höga miljökrav, då kan TSF 010 definitivt vara en produkt. Är det höga prestanda du söker, då kanske du ska titta på en annan typ av lösning helt enkelt. Nu har vi gått igenom TSF 010 och dess egenskaper. På vår hemsida www.induo.com kan du beställa den här switchen och de tillbehör du behöver till dina nätverkslösningar. Och när du är inne på hemsidan så kan du också chatta med vår kundtjänst om det är någonting som du undrar över. De är där dagtid. Om det istället skulle vara så att du har ett behov av ett större nätverk och kanske har lite frågor, så boka då ett möte med någon av våra experter direkt på hemsidan. Kan också tipsa dig om att hänga med oss på LinkedIn, eller varför inte prenumerera på YouTube, så kan du få fler nyheter direkt i din device där du tittar på video. Nu tackar jag dig för att du tog dig hela vägen till slutet av den här videon och önskar dig en fantastisk dag. Ha det bäst. Tack och hej.